Hos oss i Region Kalmar län så är det mest aktuellt med stabilitet och robusthet i våra tekniska lösningar. Vi tittar väldigt mycket på nya saker. Många av dem här från Cisco då. Men många av dem kommer kanske inte implementeras så fort. Vi tittar på dem och i den takt som de duger och gör nytta i vårt nät så kommer vi också att sätta dem i spel såklart. Så du nämnde SDA. Hur långt har ni kommit där? Vi är i den fasen att vi ska sätta igång en proof of concept. Vi har gjort vissa inledande steg, men nu håller vi på att ta in den här nya tekniken i vårt nät och har köpt produkter. Man måste köpa licenser och det är en del annat som ska vara på plats också. Men nu är vi i den fasen att det är dags att köra igång och utvärdera på nästintill skarp drift. Då. Och vilken nytta kommer det här att göra för regionen? På kort sikt så handlar det kanske mest om att följa med i tekniken. På lång sikt så vill vi ju få fördelar med snabbare, effektivare felsökning, bättre visibilitet, förhoppningsvis även bättre tillgänglighet och så vidare. Så att på lång sikt finns det många fördelar med denna tekniken, det gör det. Och hur använder ni SD-WAN i Region Kalmar län? När det gäller SD-WAN så är det lite grann samma läge som i SDA. Att vi håller på, vi har kommit något längre där, men vi håller på att, kan man säga, utvärdera den tekniken i vår driftssituation så att säga. Och även där handlar det om att centralisera, få synergieffekter med andra system. Mycket API:er som gör att man kan integrera bättre. Och förhoppningsvis så blir det ett både snabbare och säkrare sätt för oss att jobba även när det gäller VAN-tjänster. Och vad ser du den stora nyttan när det gäller SD-WAN? Alltså var kommer ni att nyttja det framförallt i Region Kalmar län? Ja, det är våra externa enheter som hälsocentraler och större och mindre enheter som inte ligger inom räckhåll för våra campusnät kan man säga. Så att en snabbare provisionering och kanske ännu högre robusthet med den tekniken. Det är tanken. Nu pratar man ju mycket om Wi-Fi 6 i och med 5G-utbyggnaden. Hur tänker ni där? Vi tänker konservativt skulle jag vilja säga. Vi försöker utvärdera även detta. När det gäller trådlöst så har vi ju en väldigt stor installerad bas. Ett teknikskifte tar lång tid. Så vi kommer säkerligen se ett införande av Wi-Fi 6-teknologi över väldigt lång tid. Livscykelhanteringen hos oss där är kanske någonstans runt 5 år. Så låt säga på 5 års sikt så har vi säkerligen gjort mycket, mycket mer där. Men det finns goda skäl till att inte byta allt på en gång. Nej. Så att säga. Så om du tänker framåt, nu pratar du 5 år, men om du tänker framåt 2 år, var är din avdelning och Region Kalmar län då? Ja, vi har nog anammat flera av de här nya teknikerna. Både när det gäller våra accessnät, när det gäller datacenter och även när det gäller vantekniker och som sagt wireless också. Jag tror att vi har tagit ganska stora kliv inom 2 års tid i detta. Och det är ju en del i ett generellt skifte kan man säga inom datacom- och nätverksteknologier där man byter helt enkelt till en virtualiserad struktur helt och hållet. Och inte ens de som vill hålla sig kvar i den gamla tekniken kommer kunna göra det någon längre stund skulle jag vilja säga. Och kring allt det här så är det ju ett fokus på säkerhet. Vad tror du ni är där om 2 år? Jag tror att vi har ännu bättre koll än vad vi har idag. Och det gäller nog både så att säga, perimetersäkerhet som rör internettrafik kanske. Men också hur vi kontrollerar åtkomst till våra egna nät och information i våra egna nät.
Det finns mycket som händer inom det området också. Primärt kanske i de tekniker jag jobbar med så handlar det om många som pratar om mikrosegmentering. Att man på mycket noggrannare sätt än idag kan segmentera både klienter från andra klienter, servrar från andra servrar, men även blandningar av de här två. Då. Så det förväntar vi oss kunna hända ganska snabbt också. Bra, tack så mycket Magnus Fisch. Tack så mycket.